är Per Granqvist som nu kommer dra sina tips för hur man gör komplex fakta lättförståelig. Han är journalist, folkbildare och chefredaktör för Vad vi vet. Välkommen, scenen är din. Tack snälla för det. För er som inte har stenkoll på vad vi vet så är vi ett snabbväxande mediehus. Vi når ungefär 1 miljon kvinnor i åldern 24-45, framförallt i sociala kanaler. Och det vi har specialiserat på att förklara med fakta som bas, ofta jävligt trista ämnen. Vi gjorde inför förra valet, inrikespolitik, skittrist. Sen gjorde vi privatekonomi, också fruktansvärt tråkigt. Alla som sitter här tycker det är jättekul, absolut. Men folk i allmänhet tycker att det är så jobbigt för man orkar liksom inte. Det är ju det som är en av de stora problemen. Så hur kan vi göra det? Det finns tre sätt man kan berätta någonting på som gör att som vi gör i alla våra kanaler och som får dem funka. Det första är att prata om nytta, inte nyheter. Berätta aldrig någonting som är nytt, för det är så många andra som gör det, utan berätta vad du har nytta av att lära det här. Och det gör vi hela tiden i våra kanaler. Det här är egentligen en gammal journalistsanning. Ni kan se det högst upp i papperstidning. Kan säga 69 ton bananer välte på en lastbil utanför Trelleborg igår. Ni läser och tänker, jaha. Det är som ingenting med att göra. Ni hjälper inte er alls. Men ni tänker inte, åh fan, 69 ton banan. Det var rätt mycket ändå. Det kallar vi offanismer. Och så fort du har någonting som är offanism så kommer folk att gilla det. Och så tar de med sig det och så läser de lite till. Liksom. Så att ständigt bjuda på den här typen av offanismer är liksom superviktigt. Och då kan jag berätta trista saker som allting om Europaparlamentets översättningstjänster. Oj vad mycket dokument, oj vad mycket papper. Kan de inte bara läsa engelska? Nej, det kan de inte, för fransmännen hatar det och tyskarna vill inte prata franska. Så det går inte, så vi måste översätta det. Jättetrist. Men om jag berättar att alla EUs dokument för översättning har matats in i Google Translate och det är därför som det är mycket lättare att översätta mellan europeisk språk, Google Translate, än mellan till exempel asiatiska språk. Så tänker man, åh fan, och nu kommer ni aldrig glömma det. Två, var lite bjussig. Föreläs inte. Särskilt om man ser ut så här så är det lätt att man hamnar i en föreläsningsmode, men det ska man inte göra, och särskilt inte i sociala kanaler eller egentligen med någon överhuvudtaget faktiskt. Utan var lite bjussig. Ska du förklara som vi fick göra efter förra valet, så här, talmansrunda. Så kör inte det här, jaha, Frida Bratt, talmansrunda, nu ska jag dra det för dig. Utan mer så här, du har nog koll på talmansrunda, men jag bara drar lite snabbt. Det är en mycket, mycket skönare sätt att göra det på. Och så kommer folk att lyssna. Och dessutom, var också bjussig med kanalen. Ingen vill någonsin byta kanal. Det här, för vi som är så gamla så vi kommer också fjärrkontroller. Vi visste ju det, men man bytte ändå inte. Och i sociala kanaler, likadant. Du kan inte driva folk till en annan plattform. Utan är de på Insta så berätta där. Är de på TikTok så berätta där. Driv inte till någon sajt här borta bakom någon betalväg. Och det är jättekrångligt. Det är så höga trösklar. Så duktig på de första par tre raderna på Instagram till exempel. Klickar man veta mer, då har du 2200 tecken. Använd då hela dem att beskriva det här på ett rätt roligt sätt och vettigt sätt. Och då kan man få det. Så också det var lite bjussigt att kunna prata så här som vi gör. Och inte stå och föreläsa och vara alldeles så stel. Utan det gäller ju att ha det här lite bjussiga, lite trevliga liksom. Och kan du få folk att skratta? Skitbra. Det är det som är grunden till bra folkbildning. Få folk att skratta och så kan du stoppa inte fakta när de ändå har munnen öppen. Och det tredje jag vill prata om är att våga vara irrelevant på ett relevant sätt. När vi pratar om viktiga saker ska vi vara så himla relevanta hela tiden. Och det funkar liksom inte, för det blir bara tråkigt. Utan när jag var i Europaparlamentet för att jag är undersökande journalist för guldtoaletter, har de dyr mat? Det här var inför parlamentsvalet för 2 år sedan. Så gick jag runt där, nej det har de inte, spoiler alert. Det är trist som Finlands färja i Europaparlamentet i Bryssel. Och inte de flotta utan med de som går till Riga, så allting är gråskala skit. Då stod jag i kantinen och så såg jag att de hade så avokadochipspåse. Tänker jag. Undersökande journalisten måste ju omedelbart säga avokadochips. Du kunde ju göra en story på det. Förklara så här. Avokadochips står här uppe. Det är EU-regler för övrigt. Här står 60 gram. Också EU-regler. Baksidan så står det innehållsförteckningen. Då vet ni ju det att det som är absolut mest av står högst upp. Det som är minst är längst ner. Avokado stod ju fruktansvärt långt ner. Det är lite som kallas amazing asparagus. Det som ju är amazing är att det inte innehåller asparagus. Och så har man gjort det och sen kunde jag då prova den här liksom avokadochipset och som några har redan räknat ut, det smakar skit. Poängen här är helt enkelt att EU kan skydda oss som konsumenter på många olika sätt, men EU hindras inte för att göra riktigt dåliga val. Och det är de tre grejerna vi jobbar med hela tiden. Att ha nytta, inte nyheter. Var liksom, jag tittar på vad är det folk säger, åh fan, vad är det privatekonomiska som folk säger, åh fan, det hade ingen aning om. Ränta på ränta, det hade man ingen aning om kanske, eller vad det nu kan vara. Liksom. Så tänk på det, nytta inte nyheter. Var lite bjussig.
säg inte det här borde du kunna, för ingen kan ju allting. Vi såg det precis här, liksom, inga vuxna kan ju någonting heller om viktiga saker. Det är bara vi nördar här som har räknat ut det igen. Och tredje, berätta någonting helt annorlunda först. Ta med folk så här. Håll med handen, ta med mig här, det blir kul. Och sen kan du berätta någonting om du väl lyckas med det. Och då kan man få folk att göra precis vad som helst. Eller bygga väldigt stora skaror. En stor publik som vi har gjort. Därför att folk älskar fakta. Vi har inga åsikter, vi har inga spekulationer. Vi har bara vad vi vet, när vi får vårt namn. Och liksom folk älskar det. Så underskatta inte att folks behov av fakta och lära sig saker. Men du måste göra på ett enkelt och roligt sätt. Och det är det som vi också kan se. Även i forskning på storytelling som vi har hållit på med. Jag är lite sånt på KTH. Storytelling kan få oss att förändra beteenden jättemycket snabbare än om vi bara presenterar fakta. Fakta är samtidigt lite överskattat när det gäller att få folk ändra sig. Kolla bara på Trump i Vita huset. Noll fakta, 100% budskap. Så där kanske vi kan lära oss någonting om privatekonomi. Tack för det.